Ja, varmt välkomna till den här rapportintervjun med Saltex och likaledes välkommen till dig Lina Djurheden, VD på Saltex. Tack så jättemycket. Helt kort, ni har ju släppt en rapport nu på morgonen. Vad kännetecknar kvartalet tycker du? Ja, otroligt händelserikt. Det har hänt massor. Vi nådde mål i Hofors och vi har vidareutvecklat partnerskap och så vidare. Ja, ytterligare en milstolpe har ju uppnåtts. Ni har fått igång ståltillverkning med elektriskt framställd bränd kalk. Berätta om det här. Ja, vi nådde mål i Hofors med en stabil produktion av grönt framställd kalk och skickade sedan vidare det här i ganska stora volymer till normal produktion i Björneborg Steel. Så jag och vdn för SMA Mineral, Svante Fielding, åkte dit och träffade vdn där och såg produktionen. Det var otroligt kul och starkt förstås att få se det i verkligheten. Kan du berätta lite om Björneborg Steel för de som inte känner till det? Ja, det är ett stålverk i Värmland som producerar åt flera stora svenska bolag och även internationella och som ville vara med egentligen på det här testet med oss och prova vår brända kalk i sin ordinarie produktion. Skulle du kunna berätta lite mer om hur bränd kalk används i ståltillverkning? Ja, men bränd kalk används i ståltillverkning både nu och även i framtiden när man använder den nya gröna stålprocessen genom att rena kalket, att få bort föroreningar från stålet. Så kalken gör att man fångar upp föroreningar i stålet och det flyter upp till ytan och bildar ett slagg som man sen kan ta bort. Tack. Vi går vidare till en helt annan nyhet som kom i fredags den 2 maj. Och det är att ni kommunicerar att ni har skrivit ett licensavtal med SMA Mineral, er partner, där ni får en ersättning om 20 miljoner kronor. Skulle du kunna berätta lite mer om det här avtalet och vad det innebär för Saltex? Ja, det är ett väldigt viktigt avtal för oss. Det är en fördjupad samarbete med SMA Mineral som är vår första och största kund. Och det ger dem en rätt till exklusivitet i Europa i 7 år. Idag har de, eller hade då i Norden och det utvecklas. Det är egentligen ett sätt att riskmitigera det här stora projektet vi har framför oss. Och det är både den kommersiella sidan men även den tekniska sidan. Ja, i det här avtalet och så är det 7 års exklusivitet i hela Europa. Det är en stor eftergift, eller hur ser du på det? Det är ett stort projekt och vi ser en stark framtid ihop med SMA Mineral där de vill bygga flera megafabriker. Så det är ett stort arbete bara i sig. Men sen har vi resten av världen, vi har de andra applikationerna, Direct Air Capture Cement också. Så ja, det är en lång period men också ett väldigt, väldigt viktigt avtal för oss. Hur ser ni på möjligheten att hitta partners utanför Europa då? Ja, men de är goda också och vi jobbar på den biten också, men SMA Mineral är vår första fokus. En annan del av det här avtalet är ju att ni får de här 20 miljonerna nu och det kommer eventuellt att utgöra en rabatt vid beställning av den här megafabriken. Varför är det formulerat på det här sättet? Ja, men 20 miljoner är väldigt viktiga för oss idag. Vi pratar ju om en miljardaffär och skopet för SMA har vuxit. Förut var det en megafabrik, eller det var egentligen portionerat ut över en viss period. Och nu pratar vi 2 megafabriker, en i Mo i Rana och en någon annanstans. Och det är en jätteaffär för oss, en fantastisk möjlighet. Så det här är mer att betrakta som en förskottsbetalning snarare än lån? Ja, det kan man säga. Det är en rabatt som de får om de lägger ordern. Och det här nya avtalet hänger såklart tätt samman med er gemensamma satsning Sequel, Zero Emission Quicklime, där en justerad tidsplan kommunicerats från SMA. Vad betyder det här? Ja, det betyder att den första piloten eller demofabriken som vi bygger i Mo i Rana har flyttats fram till 2026 och det är beroende på flera olika faktorer. Men det är ett komplext projekt och skopet för de här nästa steget, megafabriken, har ändrats också. Där det ska vara en integrerad e-fuelsfabrik i samma fabrik, vilket gör att det har blivit andra parametrar, komplexer och så vidare. Jag läste i vd-ordet att en faktor här är ju tillgången till grön el, vilket ju är ett måste. Vad är det för diskussionspunkter här? Vad är det som avgör om man kommer att få till det eller inte? Ja, i Norge har man ändrat reglerna under det här projektets gång och det har gjort att det är förändrade förutsättningar och SMA Mineral jobbar väldigt, väldigt hårt på att lösa det här nu och vi försöker stötta dem så mycket vi kan.
Jag förstår. Och om vi tittar på licensavtalet då, som ger er en intäkt om 20 miljoner kronor. Det är förstås ett välkommet tillskott i kassa, men hur ser ni på finansiering av bolaget framåt? Ja, det är förstås väldigt viktigt, de här 20 miljonerna, och även de bidrag vi får från Energimyndigheten för cementtester är viktiga. Men sen tittar vi på övriga bidrag, på lån men också emission. Nu har vi pratat mycket om kalk och SMA här då. Hur ser det ut för era två övriga utvalda branscher ni arbetar mot? Det är cement och DAC då, och DAC står ju då för Direct Air Capture. Ja, men det är två väldigt spännande segment för oss. Det är egentligen samma grundteknologi. Cement behöver en till vidareutveckling som vi jobbar med. Cement är en väldigt stor marknad för oss. Vi har fått väldigt gott namn än så länge och vi syns mycket just nu, särskilt ihop med vår partner ABB. Så vi har stort intresse från den industrin. Det är en traditionell bransch där man tittar på olika typer av lösningar och där vi ser att vår lösning är en av dem som cementbranschen kommer adaptera. Direct Air Capture är annorlunda, en ny bransch som det händer väldigt mycket, väldigt lika oss i kultur och mycket innovation, tittar på stora projekt världen över egentligen, men bygger upp sin affär samtidigt som de bygger upp tekniken. Så båda de här områdena är väldigt intressanta för oss och lite olika typer av branscher. Du nämner ABB här som en partner. Är det via partners ni tänker att bygga upp cementdelen också? Ja, men precis. Och egentligen de andra delarna också. Vår strategi är ju de här 3 applikationsområdena och sen att jobba med partners. Vi är ett litet bolag idag, vi kommer växa, men vi kommer fokusera på tekniken, den här teknologiska lösningen som vi har och sen jobba ihop med partners för att kunna leverera egentligen världen över. Och när det gäller DAC och Direct Air Capture, har ni dialoger igång på det området? Ja, absolut. Både inom DAC och cement har vi starka dialoger igång. Det var ingen tvekan där. Avslutningsvis Lina, när vi ses här igen om 3 månader och summerar Q2, vad kan vi förvänta oss då? Ja, vi hoppas ju verkligen på den här första ordern i Mo i Rana och jobbar hårt för den. Men det är ett komplext projekt med många olika parametrar involverade. Sen hoppas jag också på att vi har börjat bygga upp organisationen, inte bara för kalk utan för cement och Direct Air Capture. Och det ska bli väldigt kul att ses nästa gång också. Ja, jag förstår det. Tack så mycket VD Lina Jorheden för alla dina svar. Tack så mycket. Och vi ser fram emot nästa tillfälle om 3 månader och då är ni alla välkomna tillbaka.